弥生になれ。Men då får du spela på Elegantens konto och jag spelar på mitt konto då. Ja. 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 Vad sa du? Sa du det? Okej. Ja, vänta, men har vi, vad heter det, gympa imorgon också? Okej, men då får vi äta fort, spinna fort dit. Då får vi fort spinna tillbaka till gympan. Så vi hinner i tid. Board. Okej, men hur ska man göra det när man åker på, när man åker in i bollen då? Jaha. Det vet jag inte. Alltså. Jag ska kolla om jag har den här. Det ser som att jag inte har den. Jeppe, då, jag har inte en sån här fishpin, har jag inte. Inte än i alla fall. Tia är 40 fortfarande. Ja. Ja, men jag borde kolla sen efter den här matchen då. Jag råkade skjuta på mig, så det kommer inte iväg. Tack Hugo. Tack.
Okay. Back here, okay. På det porch, Simon, eller inte? Kom du på det där? Kom du på det porch, Simon, då? Men fin tid. Jag vet inte, men jag tror det. Jepp, jag kan ha fort på mig ifall att om det inte blir varmt och soligt. Ja, nu kör vi.